det här var svårt att andas. Och det var ju trångt och det var mörkt och det var instängt. Så att även om man tror att man förstår så fattar man inte riktigt. Tortyr. Värmen, doften, bullret som var igång hela tiden. Först så känns det jättestarkt och så börjar man må illa och känner det i bröstet. Och sen så ljudet av alla fåglarna som är väldigt högfrekvent. Och sen på det dessutom veta att de också kliver på sina liksom döda kompisar. Det är en vidrig miljö verkligen. Om man vågar titta lite grann på hur vidrigt det är så kommer man nog förfasas över att det är långt mycket värre än vad man trodde. Att leva så trångt tillsammans med andra döda som ligger och den här lukten. På ett sätt hoppas man ju att det inte ska vara så illa, men det var det tyvärr. Det som kommer från Sverige måste vara det mest fantastiska som finns, eller hur? Men det är det här är den miljön de kommer ifrån. Det går inte att moraliskt försvara, det går inte att etiskt försvara. Man skulle ju aldrig önska det här på sin värsta fiende. Jag skulle vilja uppmana alla som inte har sett hur det ser ut i en sån här fabrik att besöka lastbilen och uppleva det för dig själva. Upplev det själv så får du se hur förjävligt det faktiskt är. Den här lastbilen kommer att åka runt i Sverige och om du har möjlighet att besöka den, gör det.